I Luleå och i direkt anslutning till stålverket ligger Mefos, ett forskningscentrum med ett 40-tal medlemsföretag. Mefos geografiska läge och närhet till SSAB medför en infrastruktur med unik tillgång till elenergi, gas och annan media. Välkommen till ett metallurgiskt forskningsinstitut i världsklass. Mer än hälften av vår uppdragsvolym utgörs av forskning för metallurgisk industri och våra kunder finns i alla världsdelar. Vår inriktning är tillämpad industrinära forskning och våra uppdragsgivare är världsledande företag inom processmetallurgi, bearbetning och miljöteknik. Alla projekt inleds med ett uppstartsmöte där ni tillsammans med vår utvalda projektgrupp lägger planen för projektet. Vi har fokus på problemlösning och lägger stor vikt vid att förstå er idébeskrivning eller problemställning. Tillsammans beslutar vi om en grov projektprocess där ingredienserna normalt är teoretiska analyser, modellering och simulering i virtuell miljö. Vi kan på olika sätt modellera provanläggningen virtuellt och genomföra simuleringar innan beslut tas om storskaliga försök i våra provhallar för processmetallurgi, miljöteknik, värmning och bearbetning. Utrustningen i våra provhallar kan modifieras och byggas om till en optimal miljö för just era försök. För att få tillgång till vår personal och kompetens väljer en del kunder att bygga permanenta försöksanläggningar hos oss. Ett exempel är LKABs experimentmasugn som även ger oss unik möjlighet att bedriva forskning i masugnsmiljö. Här finns också Air Liquids gasseparationsanläggning. För processmetallurgi erbjuder vi ett brett spektrum av utrustning. Lik- eller växelströmsdrivna ljusbågsugnar, induktionsugnar, universalkonverter, gas- och stoftseparationsanläggningar. Om försöken kräver värmning eller bearbetning kan vi mobilisera vår unika utrustnings- och maskinpark med värmningsugnar, slipmaskin, smidespress, valsverk, kylanläggning och vakuuminduktionsugn. Allt med full flexibilitet för att passa just era försök. Vi arbetar ständigt med att förbättra våra interna rutiner med hänsyn till miljön och erbjuder givetvis våra uppdragsgivare kvalificerad utrustning för kontinuerlig gasanalys och stofthantering. Efter slutförda försök avslutar vi projektet med ett möte med alla operatörer. Vi stämmer tillsammans av alla uppsatta mål, gör en översiktlig genomlysning av projektet och redogör för eventuella avvikelser. En lång rad av framgångsrika uppdrag har gett oss ett grundmurat gott rykte och ett stort antal nöjda kunder. För oss på Slipnaxos är det jätteviktigt att få komma hit och testa nya material. Tillsammans med Mefos har vi möjlighet att göra försök i pilotskala innan vi gör förändringar i våra fullskaleprocesser. Tack vare det kan vi till exempel nu återanvända vårt betslam som slaggbildare i vår konverterprocess. Mefos har hjälpt oss att göra beräkningar av hur vi ska röra om i skänken för att få bort inneslutningar ur vårt stål och därmed få ett renare stål. Renare stål håller bättre i våra applikationer ute hos kund och det är ett väldigt starkt säljargument. Vi utvecklar styrhjälpmedel som hjälper våra kunder att optimera processer som starkt påverkar kvaliteten på slutprodukterna och därigenom våra kunders långsiktiga lönsamhet. Vår kompetens, utrustning, infrastruktur och oberoende ställning gör oss unika. Men vår största tillgång är utan tvekan personalen. Ett lagbygge i världsklass helt enkelt. Mefos. Bäst i klassen när det gäller process, bearbetning och miljö. Vill du åka med?